Då hälsar vi alla välkomna till Erik Penser Bank och dagens rapportintervju. Jag heter Hjalmar och jobbar som analytiker på banken. Och idag så har jag med mig Erik Strömstedt på Talkpool. Välkommen Erik. Tack Hjalmar. Och ni släppte ju här nyligen er Q2-rapport. Så jag tänkte, skulle du bara först kunna lite kort beskriva kvartalet. Hur var tillväxten och lönsamheten här i Q2? Ja, det var ett riktigt bra kvartal för oss. Vi växte ju ovanligt mycket under det här kvartalet och som de som har läst rapporten också konstaterar så gjorde vi en rätt bra nettovinst. Och det här är ju tack vare stark tillväxt på några specifika marknader, framförallt Tyskland och USA. Men även andra marknader i Karibien och Holland bland annat hade ett riktigt starkt kvartal. Så att, mycket nya projekt och bra tillväxt i befintliga affärer och mycket nya möjligheter också som vi till och med har hållit igen lite grann på faktiskt för att vi vill försäkra oss om att vi växer stadigt och med kvalitet i våra leveranser. Så att ja, på alla plan egentligen ett riktigt bra kvartal för oss. Det är klart det är alltid några marknader som inte hänger med. Och det är ju, jag menar, vi har en kris i världen och det märker ju även vi av att vissa kostnader har stigit. Men vi har klarat oss lindrigt undan hittills och vi hoppas att det inte kommer att påverka oss så mycket framöver heller. Men det återstår ju att se. Tack. Och i USA, du nämnde USA där lite snabbt. Jag tänkte vi skulle kunna fokusera lite mer på det. Ni har ju ganska snabbt fått fotfäste där och stark tillväxt via det här 5G-projektet bland annat som du nämnde i rapporten. Skulle du kunna prata lite mer utförligt om vilken potential ser ni i USA? Och du nämner ju också de här eventuella nya projekten där. Vad kan man förvänta sig framöver från den marknaden? Ja, alltså det ligger i sakens natur att potentialen är enorm i USA. Det är alltid stort. Och just nu är det extra stort skulle jag vilja säga för att det man gör är att man rullar ut fibernät, glasfibernät över hela landet. Man håller ju fortfarande på att bygga ut 5G för fullt. Och det är dessutom merger som pågår mellan olika nätoperatörer där, vilket gör att man ska slå ihop nät. Och det skapar också en massa möjligheter för oss att vara med och hjälpa till och bygga om och optimera de här nya näten. Så att det är väldigt mycket på gång och nu har vi även kommit in på några nya bra möjligheter på IoT-sidan i USA. Så att det är väldigt spännande och alltså som sagt volymerna är enorma. Det är mer en fråga om vår egen kapacitet, hur snabbt vi kan växa. Och i mångt och mycket är det ju brist på resurser. När det blir sån här boom som det är i USA nu så är ju marknaden dammsugen på kompetens. Så att för oss, våran roll blir att se till att säkra den här typen av kompetens som de behöver både i landet självt då, men att klara av att importera det, ta in från våra andra bolag på så sätt se till att vi tillför värde då för våra kunder. Och det är det vi håller på med precis nu. Så att det ser väldigt spännande och lovande ut måste jag säga. Men det är ju USA en stor marknad. Det gäller att veta vad man håller på med. Och därför växer vi lagom fort som vi säger. Va? Vi kunde växa mycket snabbare på topline åtminstone än vad vi har gjort. Men vi tar det steg för steg här. Men ändå så ligger väl en miljon eller 1,5 miljoner i potentialen. Kanske ännu mer beroende på hur andra halvåret faller ut här. Och det är från start från noll i januari ska man komma ihåg. Så det är en rejäl organisk tillväxt. Ja, men det är ju jättekul att se att det får sån snabb acceleration så där inledningsvis. Jag tänkte Tyskland, sen du nämnde ju det också. Det är ju för er en väldigt lukrativ marknad också. En hög marginalmarknad. Ja. Snabb tillväxt där i andra kvartalet. Skulle du kunna berätta lite om vad det är som driver den här tillväxten? Och lite om det här samarbetet med Deutsche Telekom. Och hur bidrar det till att ni lyckas växa så här mycket? Ja, det är samma sak där på sitt sätt. Alltså, man har ett projekt som man kallar för Glasfaser för Deutschland och man ska även där täcka landet med bredband över glasfiber då. Och där ligger man egentligen efter planerna då. Så att det investeras mer och mer pengar i det här för att se till att man
håller tidsplaner och Deutsche Telekom är naturligtvis en av de stora spelarna. Det finns många fler spelare och vi åker ju med på den här resan så att säga och vi är väl etablerade hos Deutsche Telekom och har nästan blivit en integrerad del av deras organisation skulle man kunna säga. Så att ja, så fort man, när det kommer nya möjligheter och de behöver mer resurser så får ju vi möjligheten. Även där har vi en viss så att säga inbyggd tröghet i tillväxten för man måste utbilda de här resurserna också och de ska certifieras och sådär så att vi kan inte kasta in hur mycket folk som helst och bara växa hur snabbt som helst. Men det ger oss också stabilitet och en säkerhet så att säga att fortsätta med de här projekten och att vi ja, sitter väl etablerade så att säga i den här relationen. Så att det är spännande. Och vi har, jag ska inte säga för mycket, men även där ett antal nya möjligheter. Både inom IoT och inom Network Services som vi jobbar på och ja, vi tror på en ännu snabbare expansion där framöver. Det här är intressant, de här två marknaderna som går väldigt starkt då, men samtidigt så har ni ju ganska brett så geografiskt fokus, men tidigare så har ni ju pratat lite mer om att fokusera på kärnmarknader och kanske lite mer mogna marknader. Skulle du kunna utveckla lite kring den här strategin och i vilken riktning som ni är på väg i termer av marknadsfokus? Vi har ju varit, en gång i tiden var vi en av Ericssons viktigaste partners och leverantörer och under de här åren när man byggde 3G-nät och expanderade mobilnäten i många utvecklingsländer så var vi en tacksam partner för vi kunde mobilisera i många länder och därför hamnade vi också i Ericsson-projekt i alla möjliga exotiska delar av världen och det här var väldigt bra business för oss under många år och vi lärde oss mycket av det. Nu har vi kommit in i en ny fas där vi ser att den här typen av business inte riktigt tillför så mycket varken strategiskt eller finansiellt och därför har vi ju senaste åren avvecklat nästan alla bolag i Afrika och en hel del bolag i andra länder i Latin. Amerika och Asien också så att vi kommer fortsätta med det i den takt som är rimlig. De bolag som går bra behöver vi inte stänga men och vi vill ha en footprint på vissa marknader men vi säljer som sagt av bolag där vi också uttryckt nu på sistone att vi har gjort en del bra investeringar, bra förvärv och vi har sett en bra värdeökning i några av de här tillgångarna som vi också vill realisera så vi kommer både sälja icke-strategiska bolag men också bolag där vi ser att här har vi haft en tydlig värdeökning och här kan vi tjäna pengar på att realisera de här tillgångarna. Så att ja, det blir spännande tid framöver. Och avslutningsvis då så nämner du här i rapporten att ni framöver då kommer fokusera lite på att realisera finansiella kostnader. Skulle du bara kunna påminnas lite om det finansiella situationen och vad man kan förvänta sig i termer av reducerade finansiella kostnader framöver? Det är klart. Och modellen har ju varit att moderbolaget har ackvirerat bolag då under de här åren för att leverera på våra tillväxtmål. Vi har haft en bra organisk tillväxt men vi hade ju väldigt aggressiva tillväxtplaner och de kan man egentligen bara realisera med förvärv och det har vi gjort. Samtidigt har det kostat oss en hel del pengar. Vi har tagit på oss stora lån och ibland ganska dyra lån för att kunna leverera på den här de här tillväxtmålen då och nu har vi sett att ja, det är dags som sagt att sälja av en del av de här förvärven. Vissa för att så att säga, byta lite strategiskt fokus och vissa för att realisera ja, värdefulla tillgångar då. Och det kommer naturligtvis att sänka våra finansiella kostnader rejält för moderbolaget men även för hela gruppen naturligtvis och vilket också skapar möjligheter att investera i nya projekt i de här marknaderna som vi fokuserar på i USA och Europa då. Så att en lättare balansräkning, mindre finanskostnader och eventuellt andra finansieringsmodeller. Vi tittar på det nu och vi kommer ju under hösten att komma med lite nya besked om hur vi strategiskt ser att vi ska utvecklas framöver. Jättebra. Tack så mycket Erik för att du tog dig tid att svara på våra frågor idag. Tack själv.